Nej men god då på dig. Jag heter Christian och jag har fått den stora äran att köra en liten gästinspel på eran kurs och det kommer att handla om kryptering. Jag tänker som så att jag släpper videon som ni kommer att se. Så föreläsningen kommer att vara i form av en film och den filmen den kan du se från klockan sju på morgonen säger vi. Och sen så ser du den filmen på förmiddagen och sen så klockan ett till klockan tre då kommer vi att ha ett litet zoomträff så då kan du Ramla in på Zoom och så tar vi och snackar om dagens pass. Då helt enkelt. Så, Sätt igång på morgonen när du har borstat tänderna och fått i dig sju till åtta koppar kaffe. Se till att kolla igenom filmen. Gör din anteckningar, lära dig saker och skriv upp lite saker som var svårt att hänga med i. Och sen så ses vi på Zoom klockan 1 till klockan tre. Så tar vi det därifrån. Ha en god dag. Hej på dig.